Hej mormor, vad är det för bilder? Sätt här ska du få se. Det var sommaren 1923 när myggen plötsligt fanns överallt. Och vi försökte på alla vis få bort dem. Var är morfar där? Du förstår, folk kan bli lite tokiga ibland. Den dubbla regnbågen. Och den har vi fått ta kvar sedan myndigheten var här och flygbombade. Fick de bort myggen då? Nej, men då började vi spela fult. Thermacell myggskydd. Osportsligt effektivt.